Ja, nej, nu ska jag berätta lite om livet i Mellanbo. En liten ort i Norduppland. Roland var på nöjesresa till Åland. Och det här var på den tiden man gick i land i Mariehamn. Och det gjorde Roland och hans sällskap också. Mikko tog en öl i land. Jag vet inte om det var på Pommern. Jag minns inte riktigt hur det var, men att det var, och det vet jag också hur det var. För det var så här. När de satt sig vid sitt bord så satt det redan ett sällskap ålänningar där och pratade svenska med sin härliga sjungande dialekt. Och en av dem inledde samtal och frågade var de kom ifrån. Vi kommer från Sverige, svarar man sannolikt. Ja, men det förstår jag, sa han. Och sen frågade han Roland var han kommer ifrån. Och då fick han svar på tal, må ni tro. Jag kommer från Mellanbo, sa Roland. Ja, men då måste du säga lite större orter i alla fall, sa han som frågade. Ja, det ligger mellan Sandby och Nötte, sa Roland. Där ser man.